Det finns ju en massa sådana avancerade tekniker för att bli av med coolans, typ delay cancel. Och vad heter det, att landa är ju en sån. Så typ, du kan blocka typ efter att ha gjort attacker direkt, landar och anfaller direkt. Det är det som är den stora vinsten på allt det jävla hoppen. Det här är alltså, skulle jag varit med på att du spammade. Det här är som bara, men nu kör jag. Nej. Det förvånar dig hur lite vi har diskuterat. Har vi diskuterat så mycket första dagen? Du pratar om alltså just fighting-spel? Nej, jag tänkte alltså typ filosofi eller liknande. Ja, det var lite... Vi hade inte så mycket annat att göra. Nej, det var just det. Mer fokus på konversationen och mindre på saker. Tre gånger så lite, länge när man har lite liv, men man har inte farligt sen.
Helt galet. Snyggt då. Väldigt så här kompletterande attacker. Anti-air och anti-ground. Sparkar lite Kina. Du fastnar som en gurka. Att du vänder liksom. Kommer du ihåg när jag gjorde det upp, när du var uppe i kanten? Det var mitt ner i backen. Det blir hur lång räckvidd som helst på den där uppåt. Stör mig att det där är typ längsta räckvidden jag har. Jag tror han hade träffat dem inte. Alltså, det glädjer ju bakåt av blocken lite grann. Jo. Jag trodde först det var för långt. Jag gjorde ju någonting. Han dashade i en attack. Jag vet inte riktigt vad det var. Det ville inte komma sådana här. Just det. Just det. Gud förbannat.
saknas. Just för Azrael i alla fall. Med Hackerman ska jag kunna ta mig in, inga problem. Med Hackerman så, men inga problem. Nu hoppa in och göra det där diagonala hugget så klarar man det. Men... lite värre med Azrael.